Det finns inget utrymme för kompromiss. Ja, nu ska vi försöka ta oss framåt här längs tidslinjen. Och vi kan börja med att lägga ut den här lilla tidsaxeln som jag gjorde. Ja. Och där ser du att du har från cirka år 100 fram till år 1000. Och längst upp där, så längst upp på sidan så står det, vad står det? Högre upp, i mitten. Ja. Men vad jag har försökt uttrycka det är att bara få en större bild av vad jag pratar om. Detta är ju efter Kristus givetvis. Och jag skulle ha skrivit ut den där lappen så jag hade den framför mig. Men vad jag, du ser där att det står om apostoliska fäder, apologeter, kyrkofäder. Och så längst upp står evangelium sprids över världen. Och förföljelse av kristna förnyelserörelser står det där. Och det har nämligen pågått under hela kyrkans historia. I början så var kyrkan fram till cirka 311, så var ju kyrkan förföljd av antingen judarna eller av de romerska myndigheterna. Men år 311 så hade man bekämpat det romerska förtrycket så att det infördes någonting som kallas religionsfrihet fick man då i romarriket. Det blev alltså inte att romarriket blev kristet, men alla fick tro på vilken religion de ville. Och nu, det var nämligen så att när kejsar Konstantin du behöver inte undervisa mig i örat, Maria, förlåt. När kejsar Konstantin blev kejsare, det var egentligen år 305, då blev han medkejsare tillsammans med en annan man. Och kejsar Konstantin blev alltså ledare för västra delen av romarriket. Och han hade då att gå i strid med en rival som hette Maxentius. Och vid en stor drabbning som de hade, då fick denne Konstantin en syn. Och han påstod själv att det verkligen var så att detta inte är en sägen, utan det var en syn. Att han såg en syn på himlen, han såg en syn av ett kors. Och att han hörde inom sig att i detta tecken ska du segra. Och detta tog tag i honom, så han lät alla soldaterna teckna det här korset på sina sköldar. Och så gick man till strid och vann då en överväldigande seger och slog ner sina motståndare. Och han upplevde sig att han var verkligen utvald av Gud. Så den här nya lagen som infördes 311, den stoppade ju alla förföljelser som dittills hade pågått. Och det gjorde också att alla de, för det sista förföljelsen under Diocletianus som var kejsare innan det, där hade man då beslagtagit kyrkor, man hade beslagtagit alla biblar och så vidare. Men nu så återlämnades detta till kristenheten. Och man liksom
även om det inte blev kristet och även om kejsaren fortfarande gick under titeln Pontifex Maximus, alltså att han fortfarande var romarrikets överste präst för de religioner de hade i romarriket, så vände det. Att det blev väldigt positivt mot de kristna i hela romarriket. Och förmodligen låg också Konstantin, kejsar Konstantins mor bakom det. För hon var väldigt from. Och i den sista förföljelsen infördes av kejsar Konstantins medkejsare Licinius. Som hade styret över östra delen av romarriket. Och det blev en konflikt dem emellan. Och Licinius, han ville få bort kristendomen i ett sista försök. Så det infördes då en sista förföljelseperiod år 324 efter Kristus. Men då blev han besegrad, denne Licinius, av Konstantin som gjorde tre stora segrar. Både i Adrianopel och Scutari. Och sen så vann en seger till havs ute vid Dardanellerna. Vilket gav nu Konstantin ensam kejsarvälde över både Östrom och Västrom år 324. Men denne Konstantin, även om han inte var så väldigt klar över vad det var att vara en kristen, så vände han liksom, så de blev väldigt välsignade och fick en väldig frihet. Och det var ju den friheten som dessa martyrer hade kämpat igenom. Han kände själv, denne Konstantin, att han stod i skuld till kristenheten och till Gud själv. Och därför fick de väldigt många förmåner. Och även om kristendomen nu blev populär och spred sig, så var det givetvis många namnkristna som kom till makten. Men det var ändå så att i och med att dessa kyrkoledare och kristna som hade gått igenom så långa tider av förföljelse och få gömma sig i skogarna och plågas i tortyr, nu när de fick välbehag från staten, det gjorde de att de nästan suckade ut och överlämnade liksom, bara ta över liksom styret av kyrkan också. Och det var ju inte det bästa kanske att de gjorde på det sättet. Därför att nu fick nästan Konstantin för mycket makt. Och när han kallade till ett kyrkomöte i Nicaea år 325, så var det för att han ville ena kyrkan. Men han hade då rådgivare som försökte tala om för honom hur han skulle ställa sig i bland annat den donastiska striden, som egentligen handlade om vad kyrkan var för någonting. Var den en stor åker där både ogräs och säd växte tillsammans fram till den stora domens dag, när Gud skulle ta bort det som var alltså ogräs? Eller vad skulle kyrkan bestå av, den riktiga säden, de människor som verkligen trodde på Gud? Och här ställde sig Konstantin, på grund av sina rådgivare, så liksom tog han fel beslut. Och istället så blev kyrkan någonting där man kunde tillåta nästan vad som helst, därför att de här olika sädesslagen ansågs växa vid sidan av varandra. Men man kunde ändå se i spåren av Konstantins olika beslut att nu så infördes en del av det vi skulle kunna kalla för kristen humanism. Alltså ett större människovärde, även om vi
anser det vi ser i texterna, att det var grymma grejer man pratade om ändå. Till exempel så fick man, på grund av att människan var Guds avbild, så fick man inte längre brännmärka folk i ansiktet för något straff. Och man började nu att försöka legalisera försäljning av oönskade barn. Alltså förut när det var oönskade barn så bara slängdes de ut på gatan, bebisar. Och så fick vem som helst plocka upp dem och göra till sina slavar och så vidare. Och det var väldigt vanligt. Men nu så försökte man då istället att de skulle få ett värde och säljas till ett pris. Även om det i sig är ju väldigt hemskt. Och sen så började man också tala om äktenskapets helighet. Och man införde vissa skydd när det gällde slavar och djurhållning. Så dessa kristna var, som jag sa, de var väldigt tacksamma till kejsar Konstantin. Så att de släppte liksom kejsaren lös. Och som jag sa så dömde han i den här donatistiska striden, därför att i Nordafrika fanns det två inriktningar. Den ena var då, såg kyrkan som både ogräs och säd, och den andra inriktningen så sa att kyrkan bara skulle vara de heliga, och det är ju så vi ser det också. Men så såg man det, och dessa donatister som blev egentligen bortskuffade och förklarade ha en felaktig syn. De var inte redo att bara böja sig för några beslut, utan vad de gjorde istället, det var dessa donatister, de sa, vi exkommunicerar resten av kyrkan. Alltså de i sin tur fördömde hela den romersk-katolska kyrkan, och de fördömde alla som inte tänkte som dem. För dessa donatister, de var till exempel emot att man hade förlåtit de människor som hade förnekat Jesus under tortyr och nu ville vara medlemmar igen. Vi pausar där. Detta var någonting väldigt dramatiskt och väldigt stora krafter stod emot varandra. Inte minst att de här från Nordafrika, de blev också så engagerade i detta så det blev som en afrikansk nationalism emot romarriket självt. Och det gjorde givetvis att folk blev förföljda igen. Men det här motståndet fortgick i 100 år, ända fram till 411. Och så hade de faktiskt, donatisterna, även en kyrka i självaste Rom. Och de menade sig stå för andlig frihet, vilket de gjorde givetvis på ett sätt. Men däremot så för att skydda sig själva så hade de terrorister som beskyddade sina medlemmar. Och det här kyrkomötet som jag sa, som var år 325 i Turkiet, i Nicaea. Det leddes av han som jag, Eusebius, som har skrivit kyrkohistoria. Intressant bok skulle du få tag i.
Den ser ut så här. Eusebius kyrkohistoria. Den finns ju översatt till svenska. Och den skrev han färdigt på... den skrev han färdigt på 300-talet. Den går ända fram, tror jag, till frihetsediktet 311. När de gjorde... satte religionsfrihet i romarriket. Man ska väl säga så mycket om den där religionsfriheten att till en början gällde det ju alla religioner, men eftersom kristendomen fick så mycket förmåner och den växte till på olika sätt så förminskades inflytandet allt mer av de romerska religionerna och avgudarna och så vidare. Och så småningom så infördes ju, kanske år 395 så blev kristendomen den enda tillåtna religionen i romarriket. Och en del har ifrågasatt om Konstantin var verkligen en kristen. Men forskare säger att finns inget... ingen anledning att betvivla att han verkligen var en kristen, även om han döptes bara en liten tid innan han dog. Och han, som sagt, han välsignade kristna ledare. Han införde skattefrihet för dem, till exempel från år 315. Och nu var det så att de flesta av prästerskapet, de kom från de fattiga delarna av befolkningen. Medan de som var rika och de som hade inflytande, de satsade på politiken. Och man införde söndagen, solens dag, som en helgdag. Och det hade ju de kristna firat ända sedan 100-talet, att det var det som var våran sabbatsdag.